Och å ena sidan så visar det sig att samlingarna av arkiven är väldigt subjektiva. Vissa människor har samlat in, har valt att samla in vissa saker och glömt eller struntat i andra saker. Å andra sidan så visar det sig också att alla de här samlingarna av arkiven är fantastiska ingångar till många olika berättelser, historiska händelser, olika sammanhang. Så att även om det finns en stark selektivitet så att säga, så gör det inte det att värdet av arkiv och samlingar minskar kanske. Men är det någon som vill dela med sig av några reflektioner eller frågeställningar som ni har funderat på? Där har vi en fråga där. Jag heter Tom Lundqvist och jag är kamrat. Och jag vill ställa en fråga till Ingrid Berg. Och då är det så att du pratar om att du forskar kring arkeologiska utredningar väldigt länge sedan. Jag tänkte bara fråga, vad har du för förhoppningar om att den här ska användas i framtiden för en modern arkeolog? Om du kan lära sig av det, misstag och lägga om sådär. Jag tänkte bara, vad du har för tankar om det, att den ska användas till? Tack. Oh, vilken bra fråga. Det är en fråga man borde tänka mer på. Men jag har en förhoppning till att alltid inse att arkeologiska events, alltså arkeologisk kunskapsproduktion, oavsett om det sker i fält eller på museer eller på universiteten, är historiskt situerade och politiskt betungade på olika sätt. Och att man måste också förstå och inse den samtid som man själv lever i och försöka problematisera runt vad är värdet kring det jag gör kanske på ett sätt. Och det är väl det som jag tycker att de här historiska exposéerna över 1800-talets arkeologi till exempel kan ge insikter också som vi kan lära oss av idag på olika sätt. I mitt specifika fall handlar det kanske om hur svenska och andra utländska arkeologer som befinner sig på andra platser i världen, ofta platser som kanske har haft ett där maktförhållandena mellan de här två platserna har varit ganska ojämlik på många sätt, och hur man också kan tänka lite grann runt den problematiken, alltså tänka på sig själv som forskarsubjekt i en ganska kolonial ibland setting och försöka tänka lite annorlunda på den politiska aspekten av det man gör. Det är väl den förhoppningen här. Det är ju ganska intressant det här att moderna museer och arkiv har en ganska lång egen historia i det här laget. Om vi säger att de moderna sammanhangen kanske börjar någon gång under början av 1800-talet eller hur man nu vill sätta. Vi har ju funnits ganska länge i Historiska museet och Riksantikvarieämbetet till exempel. Vi är ju historia själva också, och de sätt som vi har agerat på, samlat på och grejat på olika vis är en del av det moderna samhällets framväxt också. Och det är väl minst sagt viktigt att förstå om man vill så att säga jobba framåt och tänka nytt, och att man har sin egen. Det är det vi påstår, att historien är så viktig för alla andra ofta i alla fall. Men det är det för oss också. Ja, tack. Jag kanske ska presentera mig. Det har jag inte gjort. Jag heter Per Lag och chef för arkivenheten, alltså ATA som heter på Riksantikvarieämbetet. Hela den här dagen var jag menad som kompetensutveckling, och det är ju en riktig överdos måste jag säga av kontakten med forskning. Det var extremt intressant. Men jag tänkte att jag skulle försöka fånga upp några av alla de bollar som har svischat förbi här när det gäller arkiv, myndighetsarkiv framförallt kanske, och det här med digitalisering. Jag ska lite snabbt försöka få egentligen tre kommentarer. Birgitta Svensson inledde med att prata om digitalisering. Allt finns digitalt. Alltså det är en digital, vi lever i en digital paradox. Det som finns tillgängligt digitalt skymmer att det är väldigt lite som finns digitalt. Det är så lätt tillgängligt som man tittar på det. Det är någon enstaka procent så där som är digitalt. Resten har vi fortfarande kvar på hyllorna. Så att det är verkligen en paradox. Det ökar snabbt, mängden ökar snabbt. Allt kommer inte att bli digitaliserat, även om det vore möjligt. Men
det är långt kvar innan allt som är meningsfullt, allt kan man göra sökbart digitalt faktiskt är det också. Och då är det också en fråga om hur man, vad är digitalisering? Traditionellt, man sitter lite grann fast i en traditionell syn på det, att det är, man har ett papper och så tar man en bild på det, lägger ut det på nätet någonstans, eller bild på ett föremål eller vad det är, så visar man det på ett sätt. Så har man digitaliserat någonting. Och det var väl på 90-talet tänkande kanske. Alltså digitalisering är en mycket bredare process. Det är precis som vi har fått se och höra idag. Forskarna tillför sin egen kunskap, sin egen tolkning som i sin tur då blir en del av kunskapen kring det ursprungliga digitaliserade objektet. Och det är ju en utveckling som vi bara sett början på. Det kommer att bli väldigt stor skillnad i framtiden. Det är det här, jag skulle säga att det är det som Birgitta Svensson kallar för big data. Det är inte jättelika databaser med information om människor, utan det är just den här digitala informationen som skapas i samverkan mellan objekten och forskningen och andra tolkningar också. Det var det jag skulle säga om digitalisering. Det är någon som har någon tanke kring det. Jag tar lite över här. Nej, kanske inte. Det andra som vi kom in på, den andra saken där det liksom hämtade till lite även i mina tankar, och det var ju det här med när vi skapar dokumentation. Det var så vårt projekt om kulturmiljövårdens närminne. Vi går ut, intervjuar, eller projektet gör det, och man skapar alltså dokumentation. Och det skaver lite. En myndighetsarkivarier slash ska man inte göra så. Utan man är lite neutralt, ordnar papper och snyggt och prydligt i de här. Alltså det, ja. Jag ska inte gå in på vad jag tycker om hur det ska se ut och så. Men, man är ganska passiv, det sades också. Man ordnar papperen från myndighetens verksamhet, snyggt och prydligt, och sen sitter man och väntar på frågor. Så har det varit. Men det är ju inte, så ska man inte jobba idag. Man kan inte jobba så. Utan vi måste vara mer aktiva och utåtriktade och samverka med forskningen. Och då kan man tycka, ska myndigheten göra det? Ja, alltså man kan titta i arkivlagen. Vi brukar titta på den varje morgon. Det står då att myndigheternas arkiv, man ska arkivera myndigheternas handlingar av tre skäl. Det är för att säkerställa tillgängligheten till alla handlingar. Det är för rättsskipningens behov. Och den tredje punkten som man ofta glömmer bort, forskningens behov. Myndigheternas arkiv är en del av det nationella kulturarvet också. Så att det där blir ju, om man för resonemanget runt till sin slutsats, så betyder det att det som myndigheten gör och ska arkivera är helt värdeneutralt. Om vi väljer att skapa en dokumentation så är det vår verksamhet och då ska det också arkiveras. Hänger du med? För vägen från myndighetens handlingar till forskningsmaterial, det kan ibland vara ganska kul. Jag tycker det är intressant den här idén om evigheten i samlingarna och arkiven. Om man ser det i det långa perspektivet, som till exempel när Emma berättar om de här olika arkiven och hur de över tid har, de har varit på ena stället ett tag och på andra stället ett tag, och de har skiftat ägare och mening och sammanhang. Och man tänker ju ofta att man samlar och arkiverar för evigheten, men ser man på historien så har ju evigheten ofta inte varit så jättelänge. Det tycker jag är en intressant tanke också på något vis, att man föreställer sig det eviga, men historien ser inte ut så. Anna-Maria? Jag ville bara tacka för den här dagen som har varit väldigt givande och på något sätt återknyta lite till det du började tala om, Fredrik, med det här om det är en renässans för samhällsforskningen, och jag tycker att de här föredragen har visat det på många spännande sätt. När vi har på med
Den här boken som nämndes förut, Fråga föremålet, så pratade vi mycket om, ja men hur gör man då? Hur forskar man på föremål? Hur ställer man frågor till föremål? Jag önskar att jag hade hört flera av era presentationer i förväg, för jag tycker jag har fått otroligt många bra exempel på detta. Hur man kan på olika sätt arbeta med både arkivmaterial men även museiföremål. Både när det gäller tillgängliggörande som flera av er har visat, men också i tvärvetenskapliga projekt. Så att om man tar fasta på det som Birgitta Svensson tryckte på när det gäller vad bitterheten vill att vi ska jobba med, samarbete med universitet och museer, att det ska vara långsiktigt, att det ska vara genomtänkta projekt och så vidare, så verkar det finnas alla förutsättningar för det, helt enkelt. Så jag vill tacka för en givande. Det kanske finns då för uppföljaren, Fråga föremålen 2. Ja, det kanske inte är så många pockande frågor, eller är det? Det blir ingen fråga, utan snarare en reflektion. Och jag är Mikael Jakobsson, heter jag. De som inte känner mig, jag har förmånen att vara chef för arkivet och biblioteket. Och jag, även jag tycker det har varit en väldigt bra dag här. Väldigt intressanta föremål, bra föredrag, föremål också för det. Intressanta diskussioner också emellanåt, och jag tycker att vi har lyft fram många bra saker. Och det är ju liksom oerhört viktigt för oss att ha bra koll. Alltså för oss då som sitter på sån här källa som vi har här nere på myndigheten. Att ha väldigt bra koll på vad forskarvärlden behöver. Och jobba på ett bra sätt så att vi får ut materialet. Sen vår utmaning är också att samlingarna är så väldigt stora. De är till delar också inte helt kända. Så marknadsföringen och berättandet om vad vi har i våra samlingar är något oerhört viktigt för oss. Så, jättebra dag. Jag är väldigt glad att jag har fått vara med och just med. Jonas Engman. Ja, nu kommer en mikrofon här. Tack, Jonas Engman, Nordiska museets arkiv. Jag tänkte på vad Mikael sa här tidigare, det som dök upp här. Och lite sa någonting som jag togs upp på olika sätt och inte av alla. Det var metodologi faktiskt. Jag representerar ju samlingar där, i alla fall som jag uppfattar, delar av vårt arkiv är sånt som riskerar att dö sotdöden. Därför att det har varit så nära förknippat med alldeles speciella former, alltså vetenskapliga metodologier och teorier. Att inte vårt folkminnesmaterial exempelvis. Där vi nu försöker hitta nya vägar in i det. Jag tror vi kommer lyckas, men annars blir det i sig en sorts pjäs som är representerad i historia. Och jag tycker att är det någonting som är viktigt att fortsätta diskutera så är det metodologi. Alltså inte metod utan metodologi. Kopplingen till de teoretiska frågor som ställs på både samhällsteoretiska och vetenskapsteoretiska frågor som ställs på akademierna är, som inte är lätt för oss i museerna utan vidare att ha en uppfattning om. Där krävs det verkligen samverkan. Och därför är jag vill också problematisera den här synen på att man lägger ut samlingar, jag tror många säkert är överens med mig om det, men lägger ut samlingar som tillgängliga i största allmänhet. Det krävs, och Per var inne på det också, det krävs enormt sofistikerade underlag för att kunna göra det på ett bra sätt. Så att det både blir tillgängligt för forskare, alltså metadata, men också svänger med de problemställningar som forskarvärlden håller på med just nu. Och jag tycker det är därför, åtminstone när det gäller delar av vårt arkiv, så är det en problematik som vi funderar rätt mycket på och försöker lösa. Jag kan gärna tänka mig att det kanske känns igen här och var. Alltså det är helt enkelt hur får vi våra arkiv. Nu säger jag inte samlingar utan arkiv, bara som en hem för att några med samlingar menar föremålssamlingar bara. Så. Tidigare här så får man inkänna också. Nej, men alltså att vi på något sätt så att försöker få arkiven att återgå till det självklara intresset när man vill, i vårt fall då, få reda på vad människor faktiskt tänkte och gör och gjorde. Och då skulle jag vilja tycka att det är väldigt fantastiskt att vara på en stiftelse som inte är myndighet, så där vi också bedriver dokumentation. Vi skickar ut frågelistor och gör dokumentation av hur människor har det idag. Så det skulle jag varmt rekommendera även Per Dahl att göra. Även om jag förstår att du menar något annat med dokumentation.
Men jag menar, det finns också en möjlighet. Varför ska myndigheter enbart stanna vid att inte fråga människor? Jag tycker att det är också en aspekt på makt, och statlig makt. Och den är ju faktiskt i sändning nu på många sätt. Och där kan ju arkiv och samlingar spela roll, tror jag. Men alltså, vad är poängen här? Det är metodologifrågan som jag vill lyfta med detta. Jag sitter och funderar på en sak här. Om man ska forska så vänder man sig till ett museum eller till ett arkiv då kanske. Och då tänker jag på det, ni har ju tagit bort museum i er namn. Kallar jag för historiska nu? Vad är det för signaler? Hur tänker ni? Ja, men det är väl gott artistnamn så att säga. Det heter fortfarande Historiska museet. Men ni kommunicerar ju med historiska. Ja. Men då är det egentligen, jag tror att man tänker att det är så inarbetat så att även om man bara säger historiska så tänker de flesta kanske museum. Det är som fotografiska eller ja. Fast det är väl lite farligt att tänka så. Vi tänker så om att ja, det vet ju alla vad det är. Ja. Men saker och ting förändras ju under tidens gång. Ja. Vi lever farligt. Ja. Jag tror nästan att det får bli den avslutande. Och då återstår egentligen bara att rikta ett jättestort tack till alla er som har pratat här idag och också till er som har varit publik på det här seminariet, deltagit och ställt frågor. Och jag skulle från mitt håll, från Historiska museet, vilja också tacka Riksantikvarieämbetet jättemycket och ni som har arrangerat det här. Ni har gjort i princip allt det praktiska arbetet. Jag har kunnat glida in här på ett bananskal och vi har ju bidragit med många presentationer, men det är ju ni som har stått för allt det praktiska, bjudit på lunchen och så vidare. Så stort tack till er allihop. Och då är seminariet slut, men nu så börjar istället boksläpp och mingel och då ska vi ta oss ner till Östra stallet, eller hur? Så, hoppas att ni är intresserade av att vara med på det också.